Jag tror jag kör en tacogryta. Vad gör du? Nej, jag tänkte jag räkna lite käk. Se hur mycket mat man har. Det har ju gått några dagar nu och vill få en liten överblick hur mycket käk det finns kvar. Skulle faktiskt behöva någon, kanske någon fisk för att dryga ut där. Då kommer det gå vägen. Ja, vad är det för 6 dagar ungefär det här? Ja. Och vi har ju, vad har vi, 8 dagar kvar. Ja. Får snåla lite på slutet där. Ja. Eller fiska med. Precis. Mm. Det är de här sjöarna du tänker på, va? Glaciärsjöarna. Ja, precis. Imorgon så ska vi upp i det här bergsområdet som heter Arrogate Peaks. Arrogate betyder ungefär fingrarna på handen. Det är lodräta, höga, spetsiga granitklippor som står pekar rakt upp som fingrarna på en hand. Och det är dit upp vi ska imorgon då. Försök komma upp en bit i alla fall. Vi kommer nog inte kunna stanna där så länge för vi har inte så många reservdagar. Men upp till hit imorgon bitti, packa lätt och ta lite bilder. Men innan dess så måste vi planera och se hur många dagar vi har kvar till vår pickup point, vår upphämtningsplats som är vid en sjö vid Help Me Jack Hills området. Den heter Help Me Jack Lake faktiskt, så enkelt. Tillbaka hit, 22, 23, 24, 25, 26. Ja, vi har reservdagar. Vi har ytterligare en reservdag och eventuellt så kommer vi försöka med att kanske fiska lite i en sjö. Vaska guld. För vi tänker nämligen inte komma ifrån de här områdena tomhänt. Vi måste bekosta de här 3 veckorna utan jobb på något sätt. Så att vi har fixat en liten guldvask, ser du. Så att ja, eventuellt ungarnas dryger ut barnbidragen lite. Ja, det blir nog bra. Ja, då ska vi ut på dagstur då, uppe i bergen här, på Arrogate-området. Och ja, vi har lagt upp våra packningar här på marken, delat upp dem. Och så ungefär likadana ut. Skillnaden är att vi har delat upp säkerhetsutrustningen på oss två då. Men om vi till exempel tar min packning här så ser vi att vi kommer packa i vattentäta ryggsäckar, 35 liters vattentäta säckar med rullstängning. Jag har med mig karta, kompass, GPS, en spännrem, handskar, lunch, middag, powerbar, en kikare, regnkläder, första förband, satellittelefon, björnspray, vattenflaska, en liten vattenrenare och min kniv. Fredrik har, till skillnad från mig då, så bär han spotten, nödsändaren, och han har även myggmedel. Ni kanske ser här hur mycket knott det är just nu. Och han bär köket faktiskt. Så vi ska packa ner allting nu och ge oss av. Väderprognosen är inte så lovande faktiskt. Det är tunga moln som ligger över dalen här och ganska dålig sikt. Så vi får se om vi ser någonting när vi kommer upp här. Men det visar sig. Det är värt ett försök i alla fall. Jajamän. Nu kör vi. Thank you.
se hur... Vi kanske är på fel sida om den här. Kanske är svårare än man tror att komma över. Se. Oh, dra åt. Det var ingen liten creek. Det var fint. Så, ja, väldigt fint. Ja, det är svårt att tolka kartan när man ser den där, för vissa av de här bäckarna, de är helt uttorkade, ja, liksom. Visst. Det beror nog helt på vad det har regnat någonstans längre upp i bergen. Vet du vad det är? Nej. Där är en ekorre. Du skämtar? Nej, de låter så. Ja, då vet vi att det finns ekorre här. Jag var i Kanada. Så kryllar av såna här ekorre. De lät varje kväll. Då sprang de runt tältet. Åh fan. Det låter skithögt, så att det nästan skär i öronen. Men vill de åt din packning eller? Nej, alltså, det tror jag inte. Ja. Vill du sno något godis eller? Ett jävla ljud alltså. Häftigt. Ja. Goda? Mm, det här var gott. Vissa behöver vara lite torkig. Mm. Ja. Se var vi är någonstans. Mm. Där. Ja. Närheten av den här jocken, eller creeken. Mm. Ja, man kan ju fortfarande höra den. Ja. Jag tog de här svarta granarna. Black spruce tror jag heter. En av de viktigaste träden här i Alaska för urbefolkningen, eller de var det i alla fall för. Man använde dem som, ja, både som medicinalväxt och som till byggmaterial. Så att lite skillnad mot våra granar hemma. Ja. Man ser liksom att man känner igen dem här, de är så svarta på stammarna. Det ser ut som det har brunnit på dem nästan. Det är inte så att vi kan få någon väderprognos direkt. Nej, det är lite svårt här. Man är väldigt bortkopplad från sån information. Jag tror alltså... Vi kommer inte över jocken. Vi är på fel sida om jocken. Det är för dålig sikt här uppe. Vi ser ingenting av bergen. Tunga mål. Väldigt kuperad terräng. Jag skulle säga att vi kastar in handduken för idag. Sen försöker igen kanske imorgon eller någonting. Ja, men det låter som en bra idé. Om jag ändå inte kan se något så vet jag inte riktigt syftet att vara där uppe. Nej, för det är ju de där bergen vi vill se. Så att, ja. Ja. Ja, vi får köra ner. Ja. Får vi se om det blir bättre väder imorgon. Ja. Eller eftermiddag kanske. Fan, kolla på det här, Fredrik. Japp. Oj då. Det var ganska blött idag. Ja, det var fuktigt uppe i skogen där. Istället för att vara inne. Ja. Vet du, jag känner att det blåser på mig. Ja. Ja, solen har inte gått upp än. Den ligger precis bakom bergen där. Det är frost på våra duffelbägar, Fredrik. Är det? Ja. Ja, men det är kul med nästan av dem. Här är nog kallaste morgonen hittills. Ja, ännu en härlig morgon. Jättefint väder, var däremot kallt i natt. Man märker att det är lite... Höst i luften nu. Ja, kyligare vindar. Men nu är det jättefint. Mer höstfärg börjar komma nu också, ju längre ner i dalen vi kommer. Ja. Vi är på väg ner till Takahula Lake. Och på vägen ner här ska vi försöka hitta någon
bra vattendrag att vaska guld i. Testa våran guldvask. Det finns mycket guld som jag tänker lägga mina händer på. Så att, vi ska hitta ett bra ställe bara. Ja. Så är guldklimpen min. Vi har faktiskt kommit överens om att oavsett om vi hittar något så ska vi splitta 50-50 på den. Ja. Men å andra sidan så kanske inte Peter ser om det dyker ner någonting i fjällrävenjackan här. Ja, det får vi se. Nu ska vi visa hur vi har paddlat idag. Det har varit en tung dag. Vi har paddlat så här hela dagen. Upp massa S. Så här har vårt paddeltur gått. Och varje sån här S har tagit mellan 70-80 minuter att paddla. Ja, runt 70-80 minuter. Så att om det här är... Säg att det här är en mil, fågelvägen. Så vi nästan behövt paddla det dubbla. Sen i morse. Man bara sett ut så här hela tiden. Och ja, fint väder har det varit i och för sig. Men, jättefint. Men det har varit, alltså, tungt. Vattnet har stått helt stilla och det har varit riktigt tung paddling. Men vi tog oss 2 mil i alla fall. Ja. Fågelvägen, så att vi har paddlat mer än 2 mil. Ja, vi paddlade nästan 4 mil. Det tror jag. Så att nu håller vi på att vila upp här vid en fin brasa här som Fredrik har tänt. De ska brinna hela natten och hålla alla rovdjur borta från vårt tält som står där uppe. Och ja. Det är gott om spår på den här stranden. Det är väldigt gott om spår. Det är både björnungespår, björnmamma, älg. Såg du något mer? Ja, och något annat klövdjur såg jag. Så att det är lite för mycket spår just här. Det verkar vara något stråk här. Vi slog upp tältet mitt i, bara för att vara säkra på att det var mitt i stråket. Vi har en stor brasa här som ska brinna och skydda oss från allt ont. Ja, men det låter bra. Vi tar nya... Vit man, stor eld. Ja, vi tar nya tag imorgon då. Ja. Nej, men vi har passerat Takahula Lake och är på väg ner i skogslandet. Vi har väl lämnat de högsta bergen snart här. Det är de sista. Vi ser på sidorna här nu. Och bakåt. Så nu paddlar vi ner mot låglandet. Och Help Me Jack Hills. Och Help Me Jack Lake, där vi ska bli upphämtade. Vi har några dagar kvar. Ja, den här är lång och som sagt, det flyter inte på lika snabbt nu, så vi har några mil kvar. Fredrik, här är jävligt stora björnspår. All right. Stor nallebjörn. Ja. Så jag har gått här. Det här är jättefärska alltså. Ja.
Jäklar vad stor. Det var inte en liten nalle. Nej. Så har du varit där. Häftigt. Det var också ganska färskt. Ja. Ja, vi är på väg upp här. Längs med en skogsbäck. Och vi ska testa guldvasken vi har med oss. Se om vi kan få vaska fram lite guld. Borde finnas här uppe, tycker man. Fredrik hade bråttom upp här. Han har redan hunnit före mig här och sitter och vaskar en bit upp här. Hur går det? Mycket stenar! Är du säker på att du har rätt teknik då? Nej, jag är inte alls säker på det. Ja, vänta. Ja, vi får fortsätta. Är det någonting som... Ja, det är något. Vad fan, det är... Frågan är vad bara. Jag tror det är guld. Vi fortsätter. Vet ni, jag tror jag hittar något. Va? Sånt. Ja. Vi ser. Vi ser. Får fram något. Det var någonting som glimmar. Det där är din vigselring. Ja, var det där? Har du tappat den ner i vasken? Ja, jag måste tappa den här i vasken. Ja, vad bra. Ja. Tack Peter. Vi hittar. Fångat en liten valp, vargvalp, där borta. Där! Ja, framme. Nästan. Vi är höjd med Help Me Jack Lake. Vi ligger på andra sidan den här höjden här. Precis. Och det blir morgondagens projekt att packa ihop all utrustning, ta räftarna över och sen bära över all utrustning då, någon kilometer. Där kommer vi att ta fram vår satellittelefon och ringa piloten. Och frågar om de kan hämta oss, eller när. Så att vi vet inte riktigt när vi kommer härifrån. Men det blir morgondagens projekt. Jajamän. Hon svarar. En gång till. Ja, den svarar. Det är varg just nu. Peter ropar lite på varg och de svarar. Ganska häftigt. De är någonstans bakom oss. Jag vet inte om det hörs på kameran nu, men... Hoppas. En gång till då. Ja. Men någonstans här bakom. Ja, de, bakom oss. Ja, han svarar. Ja. Ja, jäkligt nära. Nu är han lite för nära kanske. Ja, nu, jag tror han vänder på mig. Han är precis i skogsbrynet här nu snart. Ja. Det där måste ha hörts på kameran. Ja, där. Han är ju precis. Nu har vi varg runt knuten här kan jag säga. Vi såg en liten valp idag. Precis någon kilometer bara från lägerplatsen. Och nu hör vi hur vargarna ylar här. De svarar faktiskt när man kallar på dem. Så att kanske blir till att sitta uppe lite ikväll och spana.
ganska. Ja. För alla er som har tänkt komma hit. Det här är det som väntar. Vandrar lätt, vad är det? När man kan ha båtar med sig, med paddlar på ryggen. Jag skulle behöva ett shampoo för fett hår. Ja. Man är så sunken nu alltså. Vart ute då? Ja. Nej, jag tror fan till och med jag tänker duscha när jag kommer till civilisationen. Ja. Kanske vaska upp något på strumpor också. Ja, men lite höjd tog vi i alla fall. Ja, nu är värsta lövskogen i alla fall förbi här. Man skymtar lite av älven där borta faktiskt, som zoomar in. Men det här är sluttningen som Gud glömde. Satan inte ville ha och nationalparken köpte. Bör myggen kom också, härligt. Ja. Hi Jamie, this is Peter. Hi. I just wanted to tell you that we are at our pickup point at Helpmiak Lake. And if it's possible, we would like to go home today. Or if you could pick us up tomorrow maybe. Okay. Oh, great. Wait. We are at the northeast corner of the lake. Good. Okej, okay, thanks. Bye. Ja, verkar som att de kan hämta upp oss idag. All right. Ja, men... Skönt, det är bara att vänta. Fördriva tiden här. Det är bra. Så elmygg kanske. Ja, men vi slog ju upp tältet i alla fall, så vi kan ju krypa in där och vänta. Ja, det gör vi. Där kommer vårt plan. Till slut. Ja, för den här gången. Det har varit en grym resa. Mycket djur, otroligt vacker miljö. Ja. Helt fantastiskt. Nej, hit kommer vi tillbaks någon. Ja. Garanterat. Häftigt. Men nu blir det hem och mysa lite med familjen. Ja, ta en bira först då. Ta en öl först till Bettels kanske. Jag tror det. Nej, men vi är på återseende då får man väl säga. Ja, high five.